Ja, nu är det femte dagen och vi har kommit till Malmö igår. Med en fantastiskt mottagande även här. Jättemycket människor här på kajen. Och just nu så är det någon slags städdag. Allting ska svabbas, allting ska städas och alla hjälper till. Några av personalen har gått på stan. Klockan 3 är det demonstrationen. Och vi ska spela med nynningen när demonstrationen kommer fram till mål ungefär vid 5:30. Och det förväntas en 10-20 tusen, det ska bli skitspännande. Den här resan är ju liksom så fruktansvärt lärorik och solidarisk så att man känner nästan ett... Man får ett behov av att hålla på med sånt här oftare. Och jag hoppas att alla som får den upplevelsen av det här också söker sig till såna här kollektiva, kraftfulla upplevelser. Ha det så bra allihopa. Ta hand om er.